Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på Jag sjukanmäler mitt barn. Amirs dotter går på förskola. På morgonen vaknar hon med feber. Amir behöver ringa till förskolan. Han vill säga att hon stannar hemma. Han vill också fråga när hon kan komma tillbaka. Det här är en vanlig situation för många föräldrar i Sverige. Nu ringer Amir till förskolan. Hej, jag heter Amir Hassan. Hej Amir. Du har kommit till Solrosens förskola. Vad kan jag hjälpa dig med? Jag vill sjukanmäla mitt barn. Okej. Vad heter barnet? Hon heter Leila. Hon går på avdelningen Månen. Leila på månen. Jag skriver det. Vad har hänt? Hon har feber idag. Hon hostar också lite. Jag förstår. Då är det bra att hon stannar hemma. Ja, hon är trött. Hon vill inte äta frukost. Har hon hög feber? Hon har 38,5. Okej. Då ska hon vila hemma. Behöver jag ringa varje dag? Ja, ring gärna varje morgon. Du kan också skriva i appen. Jag har appen, men jag är inte säker på vad jag ska skriva. Gå till frånvaro. Välj dagens datum. Skriv sjuk. Okej, frånvaro och dagens datum. Precis. Om hon är sjuk imorgon också, gör jag samma sak. Ja, då gör du samma sak imorgon. När får hon komma tillbaka? Hon ska vara feberfri. Hon ska också orka vara med i verksamheten. Feberfri betyder ingen feber. Ja, hon ska inte ha feber. Måste hon vara hemma en extra dag? Ja, helst en feberfri dag hemma. En feberfri dag hemma, okej? Det är bra för henne. Det är också bra för de andra barnen. Jag förstår. Behöver ni något intyg? Nej, inte för en vanlig förkylning. Hon har också lite ont i halsen. Då är det klokt att hon stannar hemma. Ska jag hämta hennes regnkläder? Nej, de kan vara kvar här. Om hon är hemma flera dagar kan du hämta dem senare. Okej. Hon har sin nalle på förskolan. Hon frågar efter den. Vill du hämta nallen? Ja, kanske i eftermiddag. Det går bra. Ring innan du kommer. Ska jag gå in på avdelningen? Nej, kom till dörren. Vi kan lämna nallen där. Tack, det är snällt. Ingen fara. Jag vill också fråga om lunchen. Behöver jag avboka maten? Nej, det gör vi. När du sjukanmäler henne ser köket frånvaron. Bra. Jag är ny i appen. Det är helt okej. Många föräldrar frågar i början. Om jag skriver fel, kan jag ringa? Ja, ring oss. Vi hjälper dig. Tack. Jag repeterar. Leila är sjuk idag. Hon har feber och hosta. Hon stannar hemma. Du skriver frånvaro i appen. Och du ringer igen imorgon om hon fortfarande är sjuk. Ja, det stämmer. Hon stannar hemma idag. Jag skriver i appen efter samtalet. Bra.
Kan hon komma tillbaka på måndag om hon är frisk på söndag? Ja, om hon är feberfri och pigg. Pigg betyder att hon har energi. Ja. Hon ska orka, leka, äta och vara ute. Okej, då vet jag. Hälsa Laila att hon får krya på sig. Tack, det ska jag göra. Varsågod. Hej då. Hej då. Efter samtalet öppnar Amir appen. Han hittar ordet frånvaro. Han väljer dagens datum. Han skriver att Laila är sjuk. Sedan lägger han mobilen på bordet. Laila sover i soffan. Amir gör te och ringer sitt jobb. Senare på eftermiddagen ringer Amir igen. Han vill hämta nallen. Hej, det är Amir igen. Jag ringde i morse om Leila. Hej Amir. Ja, jag kommer ihåg. Kan jag hämta hennes nalle nu? Ja, det går bra. Jag lägger nallen i hallen. Tack. Jag kommer om 10 minuter. Då öppnar vi dörren när du kommer. Perfekt. Hur mår Leila nu? Hon är fortfarande trött. Men hon dricker vatten. Vad bra. Hoppas hon mår bättre snart. Tack så mycket. Hej då. Hej då. På kvällen får Amir ett meddelande i appen. Förskolan tackar för informationen. I meddelandet står det att Leila är registrerad som frånvarande. Amir läser meddelandet 2 gånger. Han vill förstå alla ord. Han ser orden sjuk, frånvaro och återkomma. Han söker på ordet återkomma. Det betyder komma tillbaka. Nästa morgon har Laila fortfarande feber. Amir ringer till förskolan igen. Hej, det är Amir Hassan. Jag vill sjukanmäla Leila idag också. Hej Amir, är hon fortfarande sjuk? Ja, hon har fortfarande feber. Hon hostar mindre, men hon är trött. Då skriver jag frånvaro för idag också. Tack. Ska jag också skriva i appen? Ja, gör gärna det. Då blir informationen tydlig för alla. Okej. Om hon är frisk imorgon behöver jag meddela er. Ja, skriv gärna i appen att hon kommer tillbaka. Ska jag ringa också? Det behövs inte, men du får ringa om du är osäker. Tack. Jag har en fråga om utflykten på fredag. Ja, gruppen ska gå till parken på fredag. Om Leila kommer tillbaka på fredag kan hon följa med. Ja, om hon är frisk och pigg, men hon behöver varma kläder. Jag förstår. Jag packar extra vantar. Det blir bra. Tack för all hjälp. Ingen orsak. Hoppas Laila kryar på sig. Tack. Hej då. Hej då. Bra jobbat! Du har lyssnat på en dialog om att sjukanmäla ett barn. Du hörde ord om feber, frånvaro, appen och förskolan. Du hörde också hur man frågar om praktiska saker. Lyssna gärna en gång till. Tack för att du lyssnade på Svensk diktamen. Vi ses i nästa övning.